som trodde på mig, att jag kunde ta ett ansvar och bli en bra far. Men nu har jag motbevisat att även jag kan ändras på. När jag står här med facit i handen, duger jag då? Jag vill ha mina små änglar här hos mig. Jag vill ha mina små änglar i mitt hem. Men hårt är själen driven efter utslag och spår, och efter 4 år jag är ännu givet om. Och jag står som obesegrad när morgondimman flyr. När sista timman är slagen ska tiden stå dig dyr. Jag